I den här programserien kommer Robin Söderling att ge alla tennisintresserade en inblick i hur ett proffs upplevde Grand Slam-turneringarna. Vi börjar med Australian Open och pratar bland annat om smygande längs väggarna på de stora arenorna och skillnaden mellan Federer och Rafael Nadal. Det är kanske här borta. Här går jag i det gråa och slaskiga vädret i Sverige och drömmer mig bort till andra sidan planeten tennisboll, nämligen till Melbourne. Och där kan det som bekant vara otroligt varmt så här års. Ja, det är här du gömmer dig. Här sitter jag, försöker akklimatisera mig inför Melbourne. Grejen är med Melbourne, det var ju därför jag hatade att spela Melbourne. Jag spelade aldrig bra där just för att förhållandena ändrar sig så mycket hela tiden. Det är, en dag så är det liksom, som jag sa, 40 grader och sen så nästa dag så kan du vakna upp och då är det 16 grader och riktigt kallt liksom. Det påverkar väldigt mycket. Är det varmare, du studsar bollen lite högre, bollen går fortare genom luften och så blir det kallare, då blir bollen liksom långsammare, bollen studsar lite lägre. Så att hela tiden det där anpassar sig till det där, det är svårt. Kunde man tänka när man såg vilken motstånd man skulle ha att ja, det är varmt imorgon, det är ju faktiskt bra när jag ska möta den här killen. Framförallt om man skulle möta någon som man visste hade lite tufft fysiskt, då ville man gärna att det skulle vara varmt. Jag kommer ihåg, jag spelade någon match Melbourne, det var riktigt varmt, jag hade 2-0 i set och sen så kände jag liksom i mitten på fjärde att det bara började, jag började bli helt slut. Jag krampade inte men jag kände att energin bara, man går in i väggen liksom. Hjärnan vill, du vill liksom fortsätta men det, liksom, kroppen lyder inte, det blir nästan som tugg med hela kroppen. Petter, vad säger du? Bör vi få nog? Är vi akklimatiserade? Det räcker. Ja. Var är vi på väg nu, Robin? Nu är vi på väg till Ali och hans ställe. Ali är min före detta fystränare som reste med mig när jag spelade på touren. Hej Ali, hur är läget? Det är bra själv. Bra. Alltså vätska binds ihop med kolhydrater i muskulaturen. Så det gäller att äta och dricka ordentligt dagarna innan så man är väl påfylld när det är väl dags för match. Det är i princip omöjligt om man kommer in på match och har dåligt, alltså låga nivåer av energi i kroppen att försöka dricka i kapp och äta i kapp det under match. Det går inte. Det finns spelare som verkligen är bra på att utnyttja det. Det ser ut som de är halvdöda och sen så helt plötsligt så blir det lite jämnt och då börjar de kämpa liksom. Och det kan vara svårt som motståndare att liksom hantera. Är man bättre tränad så är det klart att man också har en förmåga att återhämta sig och att varje match kostar mindre. På banan då med hetta i Melbourne, vad kunde man göra för någonting? Vad gjorde du för någonting? Hade du tur spelade du på centerkorten för det fanns det lite skugga ibland. För varje boll och ibland så kände man att man nästan omedvetet sökte skuggan och du ställde dig så här liksom istället för att vara ute i solen. Och man sen, kunde se att man väntar på handduken också i skuggan. Ja, och sen blir det ju så här, du sa, jag vill ha den bollen, säger du till bollkallen. Bara de extra sekunderna mellan varje boll blir ju ganska många om du gör det hela tiden och det blir ganska mycket under en match. Utöver Djokovic och Murray så är det ju två stycken giganter som är tillbaka i Melbourne. Det är ju Roger Federer och Rafael Nadal. Och Robin, kan du beskriva hur det är att möta dem? Om vi börjar med Federer så är han ju en spelare som han försöker alltid ge motståndaren så lite tid som möjligt. Han står väldigt långt in i banan. Han släpper väldigt sällan baslinjen. Ibland nästan lite dumt för han är väldigt envis liksom. Han vill verkligen inte hamna på defensiven. Det är därför han har lite problem när han möter spelare som Murray, Djokovic. Där han inte riktigt får hål på dem efter 3-4-5 slag utan bollen kommer tillbaka igen. Då vill han liksom kliva in ännu mer och spela ännu snabbare. Och sen då om det är Nadal som är en helt annan spelare. Hans utgångspunkt i banan är ju mycket. Den är säkert liksom 1,5 meter längre bak än Federer. Han står här bak. Samtidigt som han är otroligt bra på och när motståndaren blir kort så är han väldigt snabb på att kliva in. Och då ibland är han lika långt in som Federer men han jobbar mycket, mycket mer i djupled. Nadal då är också väldigt seg. Måste vara oerhört svårt att slå hål på. Du klarar ju av att slå hål på alla i stort sett. Ja, Nadal är ju den spelare tillsammans med kanske Federer och någon till som är svårast att få hål på just för att han har så bra defensiv. Många gånger är han ganska kort i banan men han har vinkeln liksom så att när hans bollar skär baslinjen det är kanske här borta och sen du ser ju själv hur långt man har på väg, en lång väg man har tillbaka sen. Ditt enda alternativ är ju i princip liksom att gå för en vinnare och hoppas på det bästa.
hetta och Federer Nadal avklarat. I nästa avsnitt ger Robin bland annat sin syn på fansen i Melbourne. Jag tror att du skulle kunna fylla den här lilla läktaren nu.